Och den här veckan gäller det för partierna att övertyga eventuella soffliggare att ta tillvara på sin demokratiska rätt och skyldighet att faktiskt gå och rösta. Även om valdeltagandet i Sverige brukar ligga högt, uppemot 85%, så finns det undantag. Haparanda har Sveriges lägsta valdeltagande och där jobbar alla partier mot samma mål, att locka fler till valurnorna. Socialdemokraterna i gränskommunen Haparanda knackar dörr i ett område med lågt valdeltagande och många finsktalande för att få fler att rösta. Moderaterna satsar på en uppseendeväckande golfbil som turnerar runt i kommunen och fiskar efter röster. Röstdeltagandet var i förra riksdagsvalet nära 85% i landet, men i Haparanda röstade bara drygt 70%. Vi annonserar kontinuerligt och det gör vi på två språk, på finska och svenska, eftersom det är väldigt många som är finsktalande här i Haparanda. Hög arbetslöshet, stor omflyttning och många finska medborgare som inte känner sig engagerade ses som orsaker till det låga valdeltagandet. Mesta vad händer i Finland? Så det är därför att kanske röstar inte. Eller? Jag tror att det är lite intresse för att folk bryr sig kanske inte så hårt. Inte bara riksdagsröstandet utan även röstandet i kommunvalet i Haparanda är lägst i landet. Mer än 5 procentenheter lägre än i andra gränskommuner. Bara 6 av 10 som gör sin röst hörd. Det är viktiga beslut vi fattar på kommunal nivå och riksnivå och landstingsnivå naturligtvis. Det är ju folkets egna pengar så att man skulle önska sig att folk röstade och gjorde sin röst hörd helt enkelt. Kommer Haparanda att fortsätta ha lägst valdeltagande i landet? Jag passar ju på att valdeltagandet kommer att öka. Vi får vara glada åt 2 procentenheter. En ökning ska vi ha.